När många av EU-migranterna i Stockholm gått över från att tigga till att istället sälja tidningar så har konkurrensen för Situation Stockholm ökat drastiskt. Försäljningen minskade och det har uppstått incidenter och hotfulla situationer tidningsförsäljarna emellan. Det är tråkigt om våra försäljare, om jag säger så, bärs illa åt mot Situation Stockholms försäljare. Det är också illa om våra försäljare gör saker som de inte får, till exempel säljer in i tunnelbanan eller går in på restauranger och butiker och försöker sälja. Så det ingår i de ordningsregler vi har och som vi nu mer och mer tydligt talar om för alla. De får ett papper, skriva på att de godkänner att det är de här reglerna som gäller. Föreningen Hem, som står bakom tidningen, inför nu ID-kort för sina säljare.